Trisskropp. Ja, men precis. Det är dags att gå över på Pontus som är här idag för att skrapa triss. Välkommen. Ja. Hallå, hallå. Tack. God morgon. Hej, god. Välkommen. Hur känns det? Jo, det är spännande. Ja, nervöst? Lite pritt. Ja, jag är alltid lite nervös. Du, ska vi välja en lott kanske? Har du räknat ut något nummer eller redan? Den var förvald. Okej. Okay. Vilket nummer? Berätta, berätta. 11. 11? Varför det? Thomas Brolin? Många omständigheter. Datum och liknande och klockslag som var 11. Så det känns som att det var bra. Känns bra. Ja. Vi håller tummarna. Varsågod och börja. Tummar och tår och alla möjliga. Dina välpedikurerade tår. Ja, absolut, absolut. 100 000 först och sen har du en på 2,5 miljoner där. Men du skapar lotten för din mamma egentligen? Ja, det stämmer. Sonja, var det hon som skapade fram lotten från början? Det var hon som skapade fram den. 3D-tv-apparater, hur länge har ni gått och väntat? Det är snart 2 månader. Jag kan inte förstå att man måste vänta så länge. Nej, det måste vara pirrigt. Nu har du 2 på 2,5 miljon, Pontus. 2,5 miljon. De 3 katterna där hemma sitter också håller tassarna, tror jag. Ja. Och det avgörs på sista. Det är 100 000. Mycket bra. Då kanske det räcker till en resa till Bora Bora. Ja. Som mamma vill åka till, var det så? Ja, det var mamma som vill åka, såklart. Ja. Får du följa med då? Kanske. Om du betalar själv så. Bora Bora, men det låter väl härligt. Stort grattis i alla fall till dig och till mamma Sonja. Tack.